Hej alla vänner! Nu kommer den länge väntade filmen, eller del 3 som många har väntat på. Här inne i transporten har vi Lucy, den farliga hästen som många av er har sett. Vi står här på en väldigt, väldigt kall fredag. Och så fort Anne blir redo så kommer vi att lasta ut henne och ta henne in i hagen. Så det här är bara en liten kort video på att nu är hon här. Så nu börjar hennes resa. Angel. Angel. Tjejen som ni ser här är Anne, som har hjälpt Camilla här sedan vi var där sist med Lucy. Men låt oss gå ner i hagen.